En härlig förmiddag och eftermiddagen då har ju också väldigt, väldigt mycket att bjuda på. Jag tror att tiden kommer rassla på till fyra, avslutas med ett prat inför VM Östersund, Åre och innan dess med start här bredvid oss, alltså ett klimatrådprat. Det blir intressant. Ja, vad är det? Vad är det? Klimatråd. Vad är klimatrådet? Och för att ta reda på det så har vi ett helt kompetent gäng här utav Lars Jonsson och Ida Sjölund, klimatrådets sekretariat. Välkomna fram här. Och Håkan Nilsson, LRF Jämtland, som glider in, ja, som trea. Och så Eva Widegren, Inlandsbanan. Välkomna in. Och en stor applåd. Bra! Ja, men om vi börjar i den änden då. Klimatråd Jämtlands län. Vad är klimatrådet och vilka är med? Jo, klimatrådet bildades för 2 år sedan för att göra det lättare att hjälpas åt med nå länets klimatmål. Och vi, jag och Lars utgör sekretariatet som kör samordningen i rådet. Och, så att det är Länsstyrelsen Jämtlands län och Region Jämtland Härjedalen som driver det tillsammans. Och vad är det ni vill uppnå då? Kan jag också nämna det, du frågade vilka är med, det är ju också rätt intressant. Vi har idag ett 40-tal medlemmar i Klimatrådet och det är kommuner, det är företag, intresseorganisationer, vi har akademin med också. Och det som är gemensamt, nu ser vi också här vilka som har skrivit på avsiktsförklaringen. Det är nämligen så att en avsiktsförklaring kan man då underteckna, det är inträdesbiljetten till Klimatrådet. Och när man undertecknar avsiktsförklaringen, då förbinder man sig då att i sin ordinarie verksamhet jobba med de målen som vi har i vår fina klimatstrategi, fossilfritt 2030 och så vidare. Och vi har också en katalog med åtgärder, förslag till åtgärder som man kan införliva i sin verksamhet. Så det är så vi jobbar. Det är ju väldigt bra det här. Alltså, fossilfritt Sverige vill ju ha in nya medlemmar i vårt arbete. Här kan vi ju ta allihop alltså. Ja, vi kan få in dem på en kvart. Ja, absolut. Ja, men ni jobbar snarlikt, gör ni också seminarier och hur hjälper ni de här att gå fortare fram, tänker jag? Det är ju snarlikt uppdrag ni har, fast på vi lokal ser nivå. Väl som vår viktigaste uppgift att underlätta för folk att träffas helt enkelt, så att bra möten sker och man bestämmer att göra roliga och nyttiga saker tillsammans och lära och inspireras av varann. Lite som Fossilfritt Sverige. Seminarier och workshops har vi ganska gott om i Klimatrådets regi också. Kan man se vad som händer med dem? Alltså är det någon speciell grej som alla... Ja, den där grejen kör många. Vi kan ju nämna något om våra arbetsgrupper som vi har. Det har ju skapats i huvudsak 4 arbetsgrupper som är aktiva. Jobbar inom olika områden. Ja. Så det handlar om transporter, biobränslen, energieffektivisering. Vad mer är det? Vi har en grupp som arbetar med den här svåra frågan, attityder och beteenden. Alltså vi vet ju egentligen i stor utsträckning vad vi ska göra för att liksom minska vår belastning på klimatet. Och då har vi en grupp som tittar på frågor, hur kan vi få människor att ändra sitt beteende? Det handlar om attityder och så liknande. Klimatanpassning jobbar vi också med. Alltså hur man skapar ett robust samhälle i ett varmare klimat. Just det. Med de både hot och möjligheter det innebär. Hur stort intresse är det? Det är ett 40-tal som är med nu. Finns det fler som pockar på? Absolut, men jag skulle gärna vilja bolla över här till Eva som är superaktiv i vår transport- och biobränslegrupp. Eva Widegren, Inlandsbanan, alltså. Ja, först och främst. Ett tåg på gång till Berlin. Jajamän, det är det. Det är jätteroligt idag tycker jag. Vi har lyft väldigt mycket kring transporter och det har ju kommit upp väldigt mycket kring järnväg och tåg. Vi har David här från Chalmers som nämnde om chartertåg. Och det är just det som vi ska göra nu, en charter till Berlin. Det här segertåget tillsammans med Falkarna och ÖFK. Hur går det till? Alltså, det är ju en fantastisk grej tycker jag. Lite avundsjuk att jag inte bor här så jag åker med. Hur det går till. Ja, men alltså, kan ni göra fler såna här chartergrejer? Är detta en ny affärsidé som ni ska utveckla? Ni har åkt till Berlin förut. Ja, tidigare har vi kört en del charter inom Sverige och framförallt på vår egen bana. Ja. Så det är ju inte många turer vi har gjort till Europa. Ni får byta namn till Utlandsbanan istället för Inlands. Och en fråga bara, är det någon här som ska med till Berlin? Inte någon. Inte någon. En liten hand där.
Ja, bra, grattis. Tänker ni åka med tomt tåg? 7 december, härligt. Ja, det finns platser kvar, så det är bara att gå in och boka. Vad kostar det att åka till Berlin? Det finns paket. Antingen så kan man ju boka hela paketet om man har hotellrum och biljett. Men man kan även bara välja att åka tåget också. Okej. Okay. Men jag var lite nyfiken på er australiensisk ägare, va? Nej. Nej, fel. Vem äger er då? Det är 15 kommuner längs Inlandsbanan. Okay. Alla de är våra ägare idag. Okej. Okay. Sen vet vi inte hur framtiden ser. Aha, det finns en liten sån här. Okej, jag skulle aldrig sagt någonting. Det finns en framtid kanske, men jag vet, ska SJ vara rädda för att tänka. Ni kanske är ni som gör det här massagetåget och upplevelsetåget. Kanske är ni som är först på banan där. Det kan vara så. Jag tänkte på det, just det här som du kallar det för, relaxing. Ja, slow food och så slow transport. Det har faktiskt så att åker du med våra turisttåg upp över norrut, jag har gjort det en gång, så kan du få stanna vid polcirkeln och plocka hjortron. Ja. Det är liksom ett mervärde för våra kunder. Du har mer du vill berätta säkert? Ja, det jag tänkte berätta är lite mer omkring vårt miljöarbete och vad vi gör i klimatrådet. För vi har ju också miljömål precis som alla andra, och vårt mål på Inlandsbanan, det är ju mer aggressivt än vad Jämtlands län har satt. Och staten. Och vår ambition är ju att bli fossilfri till 2020. Mm. Och vi har antagit utmaningen. Bra! Ja. Men, och för oss handlar det ju om vad ska vi köra på för bränsle. Och det krävs ju en del åtgärder för oss för att komma dit. Framförallt så har vi ju ingenstans att tanka. Vi har inga tankstationer. Och då dyker det upp frågor kring hur ska de här driftas? Vad är det för bränsletyper vi ska ha? Mm. Vad vill de andra på järnvägsoperatörer? För vi har en bana, det är flera som kör, det är inte bara vi. Nej. Och det här med att elektrifiera Inlandsbanan, det finns inte i planen idag. Nej. Så att det är förnyelsebara bränslen som gäller. Och då har vi ju Klimatrådet, ett jättebra forum för oss att vara med i och samverka. Vi hämtar in kunskap, vi utbyter erfarenheter. Det är ett jättebra forum. Så. Och det vi har gjort nu i transportgruppen, och framförallt vi med tunga transporter, då har vi fått finansiering med EU-medel, regionala EU-medel och Region Jämtland Härjedalen. Så har vi genomfört, eller vi håller på att genomföra ska jag säga, en förstudie kring hur ser det ut i Jämtlands län med behovet av, vad har vi för behov för att ställa om till fossila drivmedel. Och här i den här studien så vill ju vi komma fram till relevanta, bra lösningar. Hur ska vi gå vidare sen? Hur ska vi liksom få hela regionen med infrastruktur av tankstationer? Vilka drivmedel ska vi fokusera på? Vem ska drifta stationer och så vidare? Mm. Den här rapporten är snart klar och kommer inom snar framtid, förmodligen i oktober, här att publiceras. Vi har Advexa som har genomfört den här studien. Och det är ju så här i vårt län att växthusgasutsläppen som vi har, det liksom består ju av cirka 50%, så är ju vi i transportsektorn som står för dem. Så det krävs ju liksom en del insatser för det. Och som vi också har hört här tidigare idag, vi ligger ju lite efter i transportsektorn, så det krävs åtgärder. Och en till nyckelfaktor som vi har fått fram här då, det är kunden. Det såg jag ju också tidigare, att man som kund bör gå in och kolla leverantören. Och det är många i transportsektorn som tycker liksom man har väldigt små marginaler där, och det är väldigt svårt att jobba med det här med omställning. Och ser ju också att det krävs från kunden, att kunden ställer krav och att kunden är beredd att ta eventuella merkostnader som kan komma upp. Så vi hoppas ju också in i Klimatrådet att det blir fler aktörer genom den här förstudien. Vi har varit i kontakt med många, att vi får fler in i Klimatrådet. Mm. Jag vet att ni snart ska skicka ut en fråga, men först vill vi ju höra med dig Håkan Nilsson, LRF. Alltså jordbrukets del i klimatdebatten, eller LRFs del i klimatdebatten. Ja, alltså vi kan väl säga att vi har väl liksom tre ingångar i klimatdebatten kan man säga. Två gamla och en ny. Alltså klimat, för oss som brukar jord och skog, så är på något vis klimat ingenting som uppfanns av Al Gore, utan det har funnits ganska länge. Så att vi kan väl säga att vi har en ingång i problemen som klimatförändringarna
ger orsak till. Vi har en annan ingång i att vi faktiskt kan betyda fördelar för oss. Ungefär som Nina pratade om tidigare. Att vi, vilka fördelar? Ja, men alltså, i och med att klimatet förändras så kan vi odla saker här som man inte kunde odlat förut. Mm. Jag menar, man har gjort, Århus universitet har till exempel gjort en studie som visar att egentligen så är framtidens spannmålsproduktion i antagligen Kanada, Skandinavien och Sibirien. Mm. Och då börjar vi liksom snacka om lite nya perspektiv. Mm. Den tredje ingången, det är ju den här som är kanske nyast för oss, det är det här hur vi själva påverkar klimatet och vad vi kan göra för den delen. Och du vet ju att vi har en här rolig budkavle. Ja. Östergötland och Sörmland och Örebro har ju sagt att de ska halvera utsläppen hos hälften av lantbrukarna. Och det är Evolution Diesel som de ska trycka in. Hur känner du inför den utmaningen? Är du sugen? Ja, vi velade ganska mycket när vi skulle ta ställning till det här. Men alltså det som är problemet, eller på sätt och vis är det väl ett bra problem, det är ju att det är brist på HVO-diesel. Mm. Och det är ju bara Preem som kan erbjuda, vad jag kan förstå, HVO som är baserad på tallolja och inte på palmolja. Mm. Och för att vi ska ställa upp en sån där grej så måste det kännas realistiskt att våra medlemmar faktiskt kan uppfylla det. Mm. Och många av dem får ju på macken och tankar, och där får man liksom den soppa som finns. Och ska man då själv beställa hem på gården så måste det ju finnas någonting att beställa. Så du väntar på bioraffinaderierna som ska göra att ni själva kan leverera in råvaror? Ja. Jag tror egentligen inte att det finns liksom inget motstånd. Nej. Men alltså det är lite grann, precis som Nina var inne på förut, det är liksom lönsamheten som driver det. Mm. Det finns mycket att prata om här. Ja. Jag har många frågor som jag inte hinner ställa. För vi vill ju veta, 40-tal finns med där. Hur tänker ni framåt? Ja, men vi vill ju supergärna bli fler. Så vi vill ta det här tillfället i akt att bjuda in de företag och organisationer som finns här idag men som ännu inte är med i Klimatrådet. Välkomna! Jag och Lars finns här för att göra allt vi kan i vår makt för att underlätta för er och komma vidare i klimatarbetet. Och avsiktsförklaringen kan vi passa på att säga, det är alltså inget komplicerat. Den finns att ladda ner från Klimatrådets webbplats. Det är ett mycket enkelt formulär som ska undertecknas av en ansvarig chef i organisationen. Och när vi ändå är här, för alla är ju inte organisationer och företag, så vill vi passa på att få lite inspel från er i publiken. Så vi skulle vilja ställa en fråga till er. Det gäller att telefonen på. Men det har väl alla då. Och den är vilken fråga som ni tycker är viktigast att driva i klimatrådet. Vilken fråga ska vi lyfta? Och för att få in så många svar som möjligt så tänkte vi använda mentometerverktyg som ni lätt kommer åt från er mobiltelefon. Så om ni plockar upp er mobiltelefon, ni som har den med. Och har man den inte med så får man glutta lite på sin granne. Och knappar in eller surfar in på www.menti.com och trycker in koden 356309. Går det bra? Titta, här strömmar hjärtan och kärlek. Underbart. Oj, oj, oj. Oj, vilken 40 blir det? Ja. 40. 469 sa vi, va? Det är några kvar. Ja då. Det fortsätter. Jag kommer nu klicka över till själva frågan, men högst upp på skärmen så ser ni fortfarande både adressen och koden, ni som varit duktiga och stängt av sin mobiltelefon som tar lite längre tid för. Och nu så har ni möjlighet att skriva in den fråga som ni tycker är viktigast för oss att jobba med i Klimatrådet. Det är ett väldigt tydligt resultat än så länge. Kanelbullar. Det där kan vara en ganska viktig fråga ändå. Kanelbullar, ja, det är bra. Runt kanelbullar kan man få fram många klokskaper. Men vad spännande, jag vill också vara med. Du får vara med, vet du. Kollektivtrafiken ligger bra till ändå. Alltså. Det här är ju otroligt håller sig spännande. Position där. Nej. På Sifid Sverige. Brunfrö är med. Vad spännande. Och vad kan det här, hur kan det här hjälpa er, Ida och Lars? Det här är ju en tydlig bild för vad den här samlingen tycker är viktigast för oss att jobba med. Så vi kan ju lyfta olika frågor och satsa olika mycket på olika
områden i klimatrådet? Vi tar med oss det här ordmolnet sen när alla har svarat. Bra engagemang. Det här är som valdebattskväll. Bra där. Ja, det här sammanställer vi och det fortsätter att ploppa in här. Så vi har inte svaret än. Vi kommer återkomma med svaret. Det kan bli någon slags särspel ikväll. Vi ser till att det här ordmolnet kommer ut när vi skyr ett utskick efter det här seminariet som det kommer nästa vecka eller så. Tack så mycket då för att vi har fått veta mer om klimatrådet, hur ni jobbar, vilka ni är och här är svaret vad ni vill göra framåt. Stor applåd. Tack. Och ni